Hovet bekräftar, Victoria burit på en hemlighet, samtal pågått bakom stängda dörrar. Victoria höll det hemligt in i det sista, men nu är allt ute. Samtidigt kan vi inte vänta oss ytterligare kommentarer från kronprinsessan, eller hovet. Det är den kungliga världens stora snackis just nu, bröllopet mellan prinsessan Märta Louise och Durek Verrett. Ja, i månader har det tisslats och tasslat om bröllopet som nu bara är en dag bort. Samtidigt har det funnits frågetecken, som huruvida det kommer bli svensk kunglig närvaro. Men under tisdagen kunde hovet ge besked och därmed också avslöjade kronprinsessan höll hemligt in i det sista. Hon, i sällskap av maken prins Daniel, lillebror prins Carl Philip och svägerskan prinsessan Sofia, kommer delta. Men mycket mer än så har inte sagts. Och troligtvis kommer mer inte heller sägas. Kronprinsessan Victorias tystnad. Kungligheterna tog såklart beslutet om att delta på bröllopet en tid innan det kommunicerades till pressen, där Svensk Damtidning var först med att få en kommentar av hovet. Annons. Vi kan nu bekräfta att kronprinsessparet och prinsparet kommer att närvara vid bröllopet. Då det är en privat tillställning har vi ingen ytterligare information att lämna, lät det då från hovets informationschef Margareta Thorgren. Här kan man särskilt notera formuleringen privat tillställning, som innebär att hovet inte kommer kommentera bröllopet vidare. Och det är också något som väcker reaktioner utomlands. Bland andra den kungliga sajten Royal Central studsar till på hur de svenska kungligheterna, tillsammans med flera andra kungligheter, är påtagligt tysta kring bröllopet. Sajten lyfter fram hur danska kung Frederik och drottning Mary helt stängt ner frågor kring bröllopet med ett kort uttalande till Billedbladet, där kungaparet kort och gott lät meddela att de inte kommer delta på bröllopet. Kungafamiljens ställningstagande. Även inom den norska kungafamiljen har man närmat sig bröllopet med försiktighet, där norska hovet bekräftat att inga medlemmar kommer synas på bilder eller klipp som tas för Hello Magazine och Netflix-dokumentären, som har exklusiva rättigheter till materialet. Inte heller eventuella tal som framförs av de norska kungligheterna kommer delas med allmänheten, vilket just härleds till att bröllopet är en privat tillställning, skriver NRK. Så mycket tystnad kring det omtalade bröllopet, som går av stapeln om mindre än 24 timmar.